Kasper Lundgren, vi börjar närma oss avslutningen på ESL. Hur är känslan inför sista omgången? Ja, men det är faktiskt... Vi är laddade. Vi ser begött och att slutspelet närmar sig här nu. Vi möter ju Örebro i sista och det krävs ju en vinst av de två matcherna där för att plocka hem seriesegern. Så det går ju som sagt för två såklart, men det känns skönt att vi har en match till godo. Vi vann ju serien och sen seriemera hela mästerskapet förra året. Hur tycker du att den här säsongen har varit för våran del? Tycker jag var bra. Tycker du det är roligt i år att det är lite en högre nivå på alla lag? Vi ser inte de här matcherna där det slutar tvåsiffrigt, likt kanske det gjorde förra året mot Skellefteå och Oskarshamn, utan... Jag tycker det är väldigt kul att se hur de andra lagen har steppat upp lite med vad de har plockat in och att det har blivit bättre kvalitet på ligan i helhet. Ja, som du säger, fler jämna matcher i år. Vad betyder det för utvecklingen av den här ligan? Ja, men det är jätteviktigt. Alltså... Även om jag vet att en hel del Linköping-fans som kollade förra året, vi mötte Oskarshamn och Skellefteå och vi öste in mål och de tyckte det var roligt, så tror jag att det är... Det är mer spännande och blir, ja, men det blir bättre för hela ligan med jämna matcher. Nu är det ju som sagt en omgång kvar, sen väntar slutspelet. Hur ser du på chanserna att försvara titeln? Jo, men de är goda. De är goda. Jag tror att vi kommer göra upp om att vinna i år igen. Och jag tror att det handlar mycket om hur heta Växjö och Färjestad är också när de möter oss. För det känns som att de två är våra största huvudkonkurrenter att kunna plocka hem titeln. Därför blir det extra viktigt nu då att försöka plocka den här förstaplatsen i serien så att vi med största sannolikhet kan undvika både Växjö och Färjestad i en potentiell semi. Hur skulle du säga att den här säsongen har varit generellt för laget? Som sagt, det är inte mycket som krävs nu för att säkra segern. Nej, men det var bra. Som sagt, vi hade en liten bottenmatch där mot Rögle när vi tappade poäng. När vi tappade och förlorade i, jag tror de gjorde mål med 20 sekunder kvar. Det kändes som att det var lite slarvigt av oss, samtidigt som man fick cred till Rögle som trodde på sin spelidé och tog den matchen. Men jag tycker det har varit en bra säsong. Om man jämför med förra året så var ju ESL mitt under pågående ESL som vi hade då också. Så att då var vi ju väldigt aktiva. Det var mycket matcher. Vi hade kanske vår högsta nivå hela tiden där nu. Men jämför med i år så har det varit lite off-season nu samtidigt som det har varit ESL. Så att det kanske inte har varit lika aktiva under grundserien. Men nu närmar sig även ESL så att vi spelar väldigt mycket nu och känner att spelet är bättre och bättre. Så att jag tror vi kommer spela på vår absolut högsta nivå nu när slutspelet drar igång. Det har ju blivit lite förändringar i laget och sådär. Edvin Thunborg har bland annat kommit in som målvakt och gett dig en match. Tycker att han har tagit sig an det uppdraget? Jättebra. Och bara positiva saker att säga om Edvin. Det är en bra kille, en bra e-sportspelare. NHL, jättebra kille vid sidan om, rätt värderingar. Och alltid pusha på vårt lag och att liksom, vara bättre liksom. Så att han får gå in och spela nu. Han spelade för Malmö förra året som tog silver. Där han var jättebra. Och man ser ju att han har ju erfarenhet av att spela målvakt. Så det känns väldigt tryggt att ha honom i kassan. Och det har gjort att du också har tagit två kliv uppåt i banan. Och har spelat forward här mot slutet. Hur har det varit? Ja, precis. Ja, men det var kul. Jag gillar att spela forward väldigt mycket. Och jag har ju spelat en hel del forward i... utanför tävlingssammanhang, så att det är kul att få visa lite att man kan spela lite påvall också. Det är ju lite annorlunda jämfört med att spela målvakt, men det är kul när man är i action hela tiden. Du, ESL då, framöver här, hur tycker du att intresset har varit för ligan i år och hur tror du att det kan bli framöver? Jo, jag tycker det är jättekul att streama det här. Så som de har gjort. Sändningarna har varit bra kvalitet på, jag tycker att de har plockat in rätt personer i studion där också. Jag tycker att det har tagit ett kliv framåt sedan förra året. Och det ska bli väldigt intressant att se nu hur vi bygger upp hypen inför slutspelet här också. Det känns som att i år så är det kanske lite mer öppet än det var förra året. Och jag tror att det kommer vara ännu mer spännande att se. Och det kommer vara jämna serier i slutspelet. Så men det ska bli riktigt kul att se hur det går nu efter grundserien till slut.
Du Kasper, tack så mycket för att du tog dig tid och lycka till först och främst i grundserieavslutningen och sen i slutspelet. Super.